Jag tror att det inte bara gäller mig utan även oss alla, att ibland är det ganska svårt att ha en enkel ingång i texterna till Bachs musik. Jag är uppväxt i Dalarna i Sverige och de flesta kyrkor där har på många av koralerna sina egna melodier. När jag första gången kom i kontakt med Süßer Trost, den arian, så tänkte jag genast på en helt underbar julsalm som jag har sjungit många gånger hemma i kyrkan. Och för mig var det nästan samma sång, det var samma mening och det var på ett vis samma underbyggnad i den. Texterna i båda de här sångerna handlar om samma sak. Som Süßer Trost man Jesus kömmt, att han är född. Och likaså en jungfru född ett barn idag, det vi skola prisa och ära. Så själva melodin till Süßer Trost i sångmelodin börjar så här. Sedan själva koralen. En jungfru född ett barn idag, det vi skola prisa och ära. Och för mig, just i det här fallet, så har den här koralen, en jungfru född ett barn, gett mig ett enklare sätt att förstå texten, även om i det här fallet så ska jag väl inte vilja säga att det är särskilt svårt att förstå. Men i många andra av Bachs arior eller kantater så ligger det väldigt många lager. Och i många fall finns det ju koraler som visar de samma texterna. Och för mig har det varit en ingång att få dem mer in i mitt hjärta eller i min berättarkonst. Att kunna förklara vad det är jag vill säga.